Hej, jeg hedder Tina, og jeg arbejder i PostNord, og jeg har skrevet en blogpost om, at jeg godt kan lide at arbejde brunt. Det kan du læse mere om i min blogpost, fordi der fortæller jeg lidt omkring den her Need Scoop-model, som vi bruger til employer branding-arbejdet. Men den har egentlig givet mig, kan man sige, nogle tanker, nogle refleksioner over, hvorfor det er, at jeg godt kan lide at arbejde her. Det er blandt andet noget omkring ordentlighed, og det med, at vi behandler hinanden godt, ligegyldigt hvilken rolle man har. Mere om det står der, men man kan sige, at noget af det, vi har været igennem som virksomhed de seneste måneder, har jo gjort, at jeg tænker lidt mere over, hvorfor er jeg her egentlig. Og jeg vil egentlig også gerne spørge en af mine kolleger og blive lidt klogere på, hvorfor hun godt kan lide at være her hos PostNord. Så hej Ingela. Hej Tina. Jeg er lidt nysgerrig for at høre, hvad er det, du godt kan lide ved vores arbejdsplads? Ja, det som spontant kommer till mig, det är människorna. Det är kollegorna, det är de chefer som vi har på PostNord. Det är de som blir ens vänner med tiden. Det betyder väldigt mycket för mig. Och sen tycker jag så mycket om den här byggnaden som vi sitter i Arken. Jag tycker att det är en vacker byggnad, den är öppen, den är välkomnande. Jag tycker om konsten. Så att jag blir faktiskt glad varje gång jag kommer hit och ser den här byggnaden. Så det är viktigt. I mitt arbete kan man säga att det är både den stora frihetsgrad som jag känner i hur jag utför mitt arbete. Men det är faktiskt också förändringsresan som vi är igenom. Förändring kan ju vara jättetufft och jobbigt. Fast jag tycker samtidigt att utan förändring så blir det ingen utveckling. Och det gäller ju både för mig som person, men det gäller också för affären PostNord. Så att jag tycker det är viktiga ingredienser till varför jag tycker att det är roligt att jobba på PostNord. Jeg kan sagtens følge dig i det omkring det med forandringer, for jeg tror, hvis man ser det udefra, så tror jeg, det ligner, at det er jo bare en virksomhed, der skal skalere ned, og der sker ikke nogen udvikling, men når man ser indenfra, så sker der bare rigtig, rigtig meget udvikling og forandring, og det er jo det, som vi oplever, når vi er her. Ja. Der er jo en anden side ved, altså når man kigger på det her trust-segment, når man kigger i Need Scoop-modellen, så er der jo også noget omkring, jamen hvad er bagsiden af det? Og noget af det, jeg synes, der kan være bagsiden, det er det med, at vi ligesom skal gøre tingene 100%, før vi overhovedet vil fortælle, at vi gør det. Det skal vel simpelthen være 100% perfekt. Men vad ser du som lidt af bagsiden af Nej, jag vill fylla på egentligen på samma tema, för jag tror att det handlar rätt mycket om mod. Att man ska vara modig nog att faktiskt lämna ifrån sig saker innan de är 100% perfekta. Då kan man också jobba med lite mer speed till exempel. Men jag tror att vi alla kan bli mer modiga. Jag tror att det inkluderar även mig själv. Också mig. Så, ja. Och mod tror jag kommer krävas framöver i det jobb vi gör, för att annars så kommer vi inte vidare. Så det tror jag är det ena. Det andra tror jag är, eller för mig är det andra, är stoltheten. Att jag tycker att vi egentligen inte är tillräckligt stolta. Jag har funderat rätt mycket på det på sistone. Och jag tycker att jag själv känner mig mycket stoltare över det här företaget nu än för några år sedan. Jag ser hela tiden jätteduktiga människor. Vi har jätteduktiga chefer och väldigt duktiga medarbetare som gör ett superjobb i vardagen, och samtidigt som man då ska ta in det som media säger och bedöma det och förhålla sig till det, men också gå igenom den här enorma stålbadet eller förändringen som vi är mitt i. Så att jag tycker att vi har all anledning att sträcka på ryggen och vara lite mer stolta över det vi gör. Och prata om det med både våra vänner och bekanta, men också våga stå upp för den här verksamheten och tycka att den är riktigt bra. Ja, du har ret. Det med stolthed, det tror jeg, vi virkelig kan øve os mere på og vise frem en gang imellem. Tak fordi du ville være med. Jeg siger tak til Ingela her. Og ja, det handlede lidt omkring vores arbejdsplads. Jeg har skrevet lidt om i min blogpost, hvad det er, som jeg værdsætter ved arbejdspladsen her. Nu vil jeg bare sige tak for nu, og tak fordi du så med.